Till Barcelona och Paris.
En racka är en racka, den kräver disciplin. Den måste man dressera om den ska sitta fint. Och aldrig släppa kopplet en enda liten stund. Då hugger den mot strupen, det går på en sekund. Den tar ett skutt när ingen tittar, hoppar upp fast ingen nickar, biter fast och sliter loss tills de blir liggande på rygg. Han tar ett skutt när husen nickar, hoppar upp när husen tittar, räcker tass och sitter vackert. De lever i skymundan men mycket exklusivt. Det är de man brukar kalla för en tärande elit. De flyger i privatplan och släpper ut sin skit. De har ingen religion och tro på skatteparadis. Restaurangens bästa bord och hotellets största svit står alltid reserverade från tärande elit. Så det verkar som om det i varje tid och i alla sorters folk finns några som vill skapa pyramider där de själva sitter överst och har makten i sin hand, medan de som lever nedanför dem lyder. Men om de där uppe i det blå inte längre vill förstå, utan föraktar alla de som ger dem mat, ska pyramiderna till sist blev deras grav. Ja! En gång till! Som slavar på kung Keops pyramid, och det är vi som jobbar nere in vid foten.